En morgonrunda. Vi springer längs med Östgötaleden upp mot... Ja, vad blir det? Vi kommer väl fram så småningom. Stråls nästan. Fantastisk luft idag. Jätteskönt. De här nya pjuckorna. Typ 23 minuter. Distans höjdare, alltså. 2.98 kilometer. Sådär. Nuvarande hastighet. Lite blött är det bitvis. 2.2 kilometer per timme. Här framme ser det lite grisigt ut. Ja, härligt. Det är det här som är livskvalitet. Ja. Hoppas ni har provat den här delen av Östgötaleden. Den är fantastiskt trevlig. Den går precis förbi grinden i Linnefors också. Så går den alltså, är jag hemma så knackar på så kanske jag bjuder på kaffe. Och här måste vi se. Här får vi försöka. Här blir det bra. Kolla vet du. Det är klockrent. Så. Ja, så är det. Ska vara gött att leva.